Välkomna, välkomna. Här har vi bartenderskola med Gurkan. Yeah. Rodney da Silva känner ni också. Och Christian Lundgren, direkt tack, från Big Brother. Tack, tack. Vad tar direkt från Big Brother? Det vi ska göra nu, det är en speciell te. Det är alltså en... Men vad ska vi blanda? Kör lite house. Här. Okej, okay, vad ska jag med den? Nej, ta den, den är öppen, han är idiot. Gör med den. Kom här. Vi ska göra det tillsammans. Mm. Teamwork kallas det. Så. Du börjar med vodkan. Vad ska du mycket ska lägga? Mycket viktigt, mycket viktigt. Vänta. Mer, ja, så här. Så. Ja, det idiot, lägg mer, fan skämtar du med mig? Nej. Vadå nej, tror du är i Ryssland eller? Jag lägger mer, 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 idiot, det är mycket vodka i det. Nej. Jag måste smaka först. Det var skitstark. Han är barn. Ja, det blir så bakom barn ibland. Det blir så ibland. Fy fan.